färdiga, då står jag sig inte. Det är roligt på blåsa. Fan, jag tar extra höjd och sen. Då har vi startat nummer 64, Klara Wettlund, samtidigt som Anna går in har blivit på 35-22. Då har vi nummer 65, Anna Arnesson i banan, samtidigt som Klara Bettner går in på bilkort 34. Gud vad bra! Nu lägger vi en ledning. Det är gott helvete! Johanna Wallin är sista tjej i damer 16-30. Vi ska se här vad hon kan göra om topptrion. Jajamän, Johanna Wallin är nu in på 34. Nej, men vad händer nu då? Gud vad taskigt, så jag kan inte säga. Aj! Och där har vi startat dagen. Nummer 77, båten Nätterström, samtidigt som Johan Näslund går in på tid på 31.75. Då har vi nummer 77, låten Nätterström, in på 33.65 och det ger dig en tredje placering, Mårten.